här sitter ju då själva låset för sågrörelsen upp och ner. Och då, så här öppnar man den. Eller låser upp den kan man säga. Drar ut den där och så är han lös. Så nästa spärr är ju då så att själva dragrörelsen eller sliden som man kan föra fram sågen fram och tillbaka. Här ser man ju också att den bygger ganska mycket bakåt, så vill man ha en såg som tar en liten plats så kan man ställa mot en vägg, så finns det andra alternativ än den. Här har vi då klingskyddet, den till vänster, den lilla fläppen där, plus att den långa röda där är ju där man startar själva sågen. Vänstra knappen är ju då laserlinjen där som man får på arbetsmaterialet, alltså brädan du ska såga. Och den har LED-lampan som lyser riktigt bra. Det syns inte så bra här i och med att det är så pass ljust. Den lyser riktigt bra. Denna knappen här, den låser man axeln så att man kan, när man håller in den knappen och så med insektsnyckeln kan man lossa och byta klinga. Jag har själv målat den. Det var den enda reglage eller verktyg som inte var rött på hela maskinen, så jag har målat den röd. För att den är svart och den är knappt jag hittade den från början. Tänk på att den gängan där är ju vänstergängad. Här har vi då tilt-funktionen. Du kan alltså tilta den. Du lossar den spaken där så kan du tilta han då 45 grader. 0 till 45 grader kan du tilta den där. Plus att du har en liten röd spak som sen trycker du in den lilla röda spaken som syns på bild här nu då, så kan du få ytterligare 2 grader så du får 47 grader, plus att du får minus 2 grader, alltså inte 0 utan minus 2 åt andra hållet. Här har du djup, du kan ställa djupet alltså om du vill såga spår. Drar du ut den här då så har du en skala där så att när du fäller ner sågen här nu så sågen där, så blir det 60 mm kvar. Så går den att justera där då. Så det kan vara perfekt, man ska såga halvt i halvt. Till exempel om du har 50 mm så ställer du han på 25. Så sågar likadant i den andra så kan du fälla ihop 2 brädor. Riktigt snyggt. Och den är det inaktiverad så går det att såga som vanligt. Kanon. Här har du en liten anhåll eller vad man ska kalla det. Du kan låsa fast brädan med snabb. Trycker bara in en knapp så lossar den lite smidigt där. Likadant, du ska trycka ner den. Håll in knappen. Tryck ner. Så, och sen skruvar åt stycket där. Funkar bra. Anhållet. Förlänga den lite grann om du vill. Du kan förlänga bordet där med likadant på bägge sidorna. Använder du bara såg utan sågbord och gärna vill ha sågen på golvet så kan du lossa bägge de här 2 utskjutbara borden så att säga och sätta ihop dem så blir det en liten kloss som du kan ställa längre bort på golvet. Om du vill såga lite längre, typ taklister eller golvlister inomhus, så att det går alldeles utmärkt att använda den till det. Och här är ju själva låset till geringen då. Svarta skruvar man då loss och där är låsen till lossa sågen från bordet. En fot som sitter under sågen. Om du använder enbart såg så kan du ställa så att inte sågen tiltar framåt helt enkelt. En mycket smart kabeluppsamlare. Och här så går jag igenom då de olika vinklarna här, så lossar du ratten så kan du lossa och
lås på vilken vinkel du vill, mellan 47 grader plus minus 47 grader. Sen har du fasta lägen då som du kan öppna med den röda. Du öppnar den med tummen så kan du flytta mellan lägena 0, 15, 30, nej 0, 15, 22,5, 30, 45 grader. Men som sagt 47 grader på båda håll finns som utrymme. Fungerar bra. Här har du då låsen så kan lossa sågen från själva bordet. Du bara tummen där och sen fäller du upp dem. 2 stycken. Ja, jag tänkte vi skulle testa den här sågen också. Vi ska bara titta på den. Se hur den fungerar. Här är ju anledningen till varför jag valde denna såg då. Jag har ju så många problem med utrymme och jag vill ha en stabil såg som är mobil. Och som du ser här så går det ganska fort att rigga upp den. Och sen vill jag gärna plocka in den efter avslutat arbete. Och jag har ofta en lite längre väg att flytta maskinerna så att det är bra att sitta hjul på den. Så det var anledningen till varför jag valde denna. Så jag tycker det funkar riktigt bra. Ja, jag tror man har lite resurser. Det var något jordfel på den sladden så fick jag hämta en ny. Jag ska prova. Provsågaren bit, jag har dragit ett streck där. Vi ser. Jag tycker att det ser ut som lasen inte är riktigt som den ska, så jag tänkte testa det. Inte riktigt rätt va? Vi skulle kunna testa en 45-gradig vinkel med. Ska vi se. Så jag tror den behöver justeras lite grann där. Man ser ganska klart, tydligt att han... Men det verkar som det finns justeringsmål på det här. Jag har tittat lite grann på den. Annars är jag rätt nöjd med sågen. Ska man då försöka göra sig någon sorts sammanfattning på detta så är jag ju nöjd med sågen, helt klart. Och ja, den kan ju ta upp till 305 mm breda arbetsstycken då, eller brädor och 65 mm tjocka. Det är alltså 2,5 tum, så att de flesta regler är ju inte mer än 2 tum grova och ja, man jobbar ju ofta med 2 tum 4, 2 tum 5, 2 tum 6 och det klarar ju denna sågen. Sen finns det naturligtvis både sämre och bättre sågar än denna, men jag är jättenöjd och väldigt imponerad. Man kan köpa en såg med sågbord för under 3000 kronor och ja,
bordet är ju riktigt stabilt. Väger 23 kilo och den kan bredda rullarna då till 2,5 meter. Och jag har även ett separat rullstativ som man kan ha till då om man ska såga lite längre som vindskivor eller andra längre material. Ja, det finns inte så mycket att säga om skalorna. Graderingarna är ju väldigt tydliga, lättlästa. Reglagen är lätt att hitta. Ja, det finns egentligen ingenting. Det enda som jag sagt som jag tittade på en hel del olika sågar och det enda som inte finns på denna som jag gärna hade sett är ju mjukstart då, men jag hade fått skjuta till 1500 kronor då. Jag tyckte det var det inte värt så att, men det funkar ju rätt så bra utan mjukstart med. Övriga positiva med denna då sågen är ju då som sagt att den, förutom att lasen som inte är rätt injusterad så är det ju, den har en arbetsbelysning. Funkar bra. Den har tydliga skalor då. Och sen sågbordet då som sagt är det lätt att fälla ihop, lätt att transportera. Ja, nej, det finns inte så mycket mer att säga om att jag skulle rekommendera om du är intresserad av att köpa en sån här så det är bara att köpa. Ja, då har jag justerat in den här laserstrålen då så att den syns inte så bra i bild på den här. Jag tror inte den syns överhuvudtaget men den ligger precis i linje med det blåa strecket som jag dragit med kulspetspenna där. Och det var 2 insektsskruvar som man kunde lossa och flytta den lite grann i sidled. Den var på rätt ställe. Så nu är det perfekt. Jag såg efter den laserlinjen så blir det precis som man har tänkt sig.